Bästa platsen att vara på enligt mig är i ett kök. Där det lagas mat, det hackas urter, vispas grädde och där dofterna sprider sig. Där kockar arbetar och stylister. Och jag fascineras väldigt mycket över deras arbete och hur de får maten att bli så perfekt. Grädden lagom tjock, köttet lagom rött och glazen lagom seg. Mitt jobb är att få deras mat att smaka gott på bild. Och för att, mina verktyg för att nå dit där förutom kameran så är det ju ljuset, vinkeln och kompositionen. Och jag gillar att sätta ett ganska mjukt ljus där som får klättra över maten. Och där skuggorna tar fram dess struktur. Jag känner mig otroligt nöjd när jag har fått en bild att bli bra utan att fejka någonting. Och att vi sen kan sätta oss och äta upp maten. Jag heter Matilda Lindeblad och arbetat som matfotograf i över 10 år. Ibland kör jag workshops på Fotografiska och det gör jag av själviska skäl. För jag utvecklas genom att få sätta ord på det jag gör och att få vistas med människor som brinner för mat och matfotografering.